Rawbite från Vestin. Ett hårdbete. Finns i tre storlekar. Det här är 15 cm. Det finns lite mindre på 11. Och sen har du en för abborre på 7 cm. Den här riktar sig främst till gädda. Men den är väldigt lämplig att även trolla. Vilket gör att den även är attraktiv för gösen. I betet så finns det ett par rasselkulor. När du kastar åker kulorna bak i tailen. Vilket ger längre kast. Och när du börjar ta hem betet åker kulorna fram och lägger sig i buken. Stabiliserar upp det och ger det en väldigt karaktäristisk gång. Ganska hårt vibrerande bete. Rawbite från Vestin.